Jag ska i A beskriva med ord ett samband mellan A och B. Så jag studerar A här, så om A är 1 så är B 6, om A är 2 så är B 7 och om A är 4 så är B 9. Om jag tittar här när A är 1 och då är B 6, så det här, om jag går från A till B så ser jag att talet B, det är 5 större än talet A. Och när jag tittar på A här så är det 2 och B är 7. Så B, alltså 7, det är 5 större än 2. Och likadant gäller här då mellan 4 och 9. Den här siffran är 5 större än den här siffran. Så jag skriver då att B är 5 större än A. Eller så kan man skriva så här. Man kan skriva det att A är 5 mindre än B. Det är samma sak. Om B är 9 så då är A 5 mindre än 9, alltså 4.